Tjenare, tjenare. Mitt namn är Anton Hussein och jag är fotbollsspelare. Hej, jag heter Johanna Almgren och jag är fotbollsspelare. Hej, jag heter Mikael Stare och är tränare i Göteborg. Ute i samhället så har vi ett stort problem med utanförskap och rasism. I fotbollens värld ska vi känna oss trygga. I fotbollens värld ska vi vara välkomna, oavsett om vi är svarta eller vita, gula eller om vi är randiga. Vi har alla ett eget ansvar att kunna göra bättre fotboll och få bort rasism och all utanförskap. För att kunna göra detta så måste vi jobba ihop och det räcker inte bara att ha bra teknik. Utan du måste träna på att bli en bra motståndare och en bra lagkamrat. Ett sätt att jobba för en trygg fotboll där det finns plats för alla är genom utbildningar från Ge rasismen rött kort. Vi fotbollsspelare är många och tillsammans kan vi göra stor skillnad. I fotbollens värld ska vi känna harmoni och känna glädje om att spela fotboll som är det bästa vi vet. Jag och IF Göteborg vill ge rasismen ett rött kort. Jag är Anton Hussein och jag ger rasismen rött kort. Mitt namn är Johanna Almgren och jag ger rasismen rött kort.